Ett frimärke kostade 5,50 kronor år 2005. Vad kostade då en rulle med 1000 frimärken? Okej, vi tittar på det här och så ska vi räkna det. Vi ska räkna ut det på minst två olika sätt. Vi först kollar ett frimärke. Ja, det stod i uppgiften. Det kostar 5,50. Vad kostar i så fall 10 stycken frimärken? Jo, att multiplicera med 10, det är precis samma sak som att vi flyttar på decimaltecknet ett steg åt höger. Och gör vi det så får vi 55,0 då. Vi har flyttat kommatecknet ett steg till höger. Vi går vidare. Hur mycket kostar då 100 frimärken? Ja, det är ju igen då 10 gånger så mycket som vad 10 frimärken kostar. Så igen multiplicerar vi med 10, vilket gör att vi kan flytta kommatecknet ett steg åt höger. Och då får vi 550 kronor. Nu ska jag skriva komma 0 här också, för det gör ingen skillnad. Men det blir lättare sen. Och vi ska gå upp då, vad kostar i så fall 1000 frimärken? Ja, ytterligare en gång då så måste vi multiplicera med 10. För det går 10 hundringar på 1000. 1000. Och multiplicera med 10, vi flyttar kommatecknet ett steg åt höger. Vilket gör att 1000 frimärken kostar 5500 kronor. Verkar det rimligt? Ja, det gör det. Om frimärket hade kostat 5 kronor så borde 1000 ha kostat 5000 kronor. Men nu hade vi 5,50 per frimärke, vilket gör att 1000 frimärken borde kosta 5500 kronor. Och där skulle man kunna gjort lite snabbare. Vi skulle ta 5,50 och multiplicera det med 1000. Okej, vi ska inte multiplicera med 10. Det hade gjort att vi skulle flytta kommatecknet dit. Vi ska inte multiplicera med 100. Då hade det gjort att vi hade flyttat kommatecknet två steg. Utan vi skulle multiplicera med 1000. Det vill säga vi flyttade kommatecknet tre steg åt höger. Multiplicera med 1000 är samma sak som att flytta kommatecknet tre gånger till höger. Det kan man komma ihåg med att säga, okej, det finns tre nollor i 1000. Så vi ska flytta kommatecknet tre gånger. Nu ska vi lösa det här på ytterligare ett sätt med uppställning. Om vi tar 1000 och multiplicerar det med, nu skriver jag 5,5. Det är samma sak som 5,50. Då ska vi se då. 5 gånger 0 är 0. 5 gånger 0 är 0. 5 gånger 0 är 0. 5 gånger 1 är 5. Då tar vi nästa. 5 gånger 0 är 0. 5 gånger 0 är 0. 5 gånger 0 är 0. Och 5 gånger 1 är 5. Så jag bryr mig inte om det här kommatecknet ännu. Så adderar vi ihop allt det här. 0 plus ingenting är 0. 0 plus 0 är 0. 0 plus 0 är 0. 5 plus 0 är 5. Och 0 plus 5 är 5. Hur många decimaler hade vi? Jo, 1. Vilket gör att vi ska ha en siffra till höger om kommatecknet. Så här har vi ett svar, 5500. Precis samma sak som vi fick i de två föregående beräkningarna.